Hej hej! Uttal. Satsbetoning. Del 3. Erik läser finska. Eva tänker efter. Hunden äter fisk. Barnen springer i kapp. Planet får iväg. Siv röker pipa. Tiden står still. Posten stänger tidigt. Ulf skriver en bok. Solen går ner. Läser Erik finska? Tänker Eva efter? Äter hunden fisk? Springer barnen i kapp? Får planet iväg? Röker Siv pipa? Står tiden still? Stänger posten tidigt? Skriver Ulf en bok? Går solen ner? Han läser finska. Hon tänker efter. Den äter fisk. De springer i kapp. Det flög iväg. Hon röker pipa. Den står still. Den stänger tidigt. Han skriver en bok. Den går ner. Läser han finska? Tänker hon efter? Äter en fisk? Springer de i kapp? Flög det iväg? Röker en pipa? Står den still? Stänger den tidigt? Skriver han en bok? Går det ner? Erik läser inte finska. Eva tänker inte efter.
Hunden äter inte fisk. Barnen springer inte i kapp. Planet kom inte upp. Siv röker inte pipa. Tiden står inte still. Posten stänger inte tidigt. Ulf skriver inte dagbok. Solen går inte ner. Läser inte Erik finska? Tänker inte Eva efter? Äter inte hunden fisk? Springer inte barnen i kapp? Kommer inte planet upp? Röker inte Siv pipa? Står inte tiden still? Stänger inte posten tidigt? Skriver inte Ulf dagbok? Går inte solen ner? Han läser inte finska. Hon tänker inte efter. Den äter inte fisk. De springer inte i kapp. Det kom inte upp. Hon röker inte pipa. Den står inte still. Den stänger inte tidigt. Han skriver inte dagbok. Den går inte ner. Läser den inte finska? Tänker hon inte efter? Äter den inte fisk? Springer hon inte i kapp? Kom det inte upp? Röker hon inte pipa? Står den inte still? Stänger den inte tidigt? Skriver den inte dagbok? Går den inte ner?
Hej då! Bra jobbat!